Hej, ni vet inte vem jag är. Jag vet inte vilka ni är. Men jag har en blogg. Inte en stor blogg, men en blogg. Som heter thediva.simplesite.com. Jag har en troligtvis länkad i beskrivningen. Det beror på om jag duger till att ordna det. Det är inte alls säkert. Men idag så tänkte jag göra en Get Ready With Me till första dagen i skolan. Jag börjar sjuan idag, det är torsdag. Jag vet inte, antingen är det torsdag eller fredag när den här laddas upp. Men jag kommer i fortsättningen enbart lägga ut videos på torsdagar. Och jag ber om ursäkt på förhand som att ljuset kommer ändras jättemycket i den här videon. För att mitt fönster är där och det är jättestort och det lyser ibland och inte. Men jag tänkte också att det passar riktigt bra att starta YouTube och skola på samma dag. Och jag tänkte att jag sitter här bara och sminkar mig precis som vanligt och så, vad var det jag skulle säga? Jo, så sitter jag och pratar lite grann. Så att jag säger inte vilka produkter jag använder eller sådär, utan ni får se det och så pratar jag bara, gud, jag är inte van att göra videos. Jag är inte van att bara pladdra på. Och jag ber också om ursäkt för mitt stökiga rum. Jag tänkte att jag skulle ha den här som draperi, men då syns jag inte. Då blir det bara svart. Men ja, sätt väl igång. Och lite av det jag tänkte ta upp är just då varför jag startar YouTube-kanal. Varför jag har det YouTube-namnet jag har och så vidare. För att jag heter ju The Diva på YouTube. Och det heter jag ju också på min blogg. Och det är bara för att jag älskar divor. Så är det, alltså jag älskar divor jättemycket. Så fort det är så här, tv-serier och sådär, filmer och så är det liksom en diva med. Som är jättebitchy liksom. Men jag älskar dem, det är mina favoritkaraktärer. Jag tycker de har så stark personlighet och sådär. Och att de, alltså även om de är liksom de skurkarna i filmen, när man ska säga, och troligtvis de elaka liksom, så alltså, det är ofta så här att det är väldigt lätt att spela en karaktär som folk ska tycka om. Det är väldigt lätt att vara så här älskvärd typ och trevlig, men det är inte lätt, och troligtvis då, jag har ju inte varit med i någon film direkt och skådespelat, men det kan ju inte vara jättelätt att spela elak. Och jag har alltid sagt att när jag börjar sjuan då ska jag vara sån. Men det får ju se hur det går med det. Jag är inte riktigt sån. Men jag tycker i alla fall om dem väldigt mycket. Och det är därför jag valde det namnet. För att det är också väldigt kort och väldigt lätt att komma ihåg. För att det är ganska svårt om jag tar typ världens längsta namn. Liksom. Och därför så tyckte jag att det var lättare med ett kort. Och förresten, jag glömde säga det här, men jag har gjort mina bryn redan. Så att ni inte spekulerar kring det och bara, har jag gjort brynen för eller inte liksom? De ser så mörka ut. Nej, mina bryn är inte så mörka egentligen, de syns knappt. Utan de är liksom som två, de är borta hela tiden typ. Det är därför jag alltid vill fylla i dem så mycket. För jag tycker om mörka bryn. Men i alla fall, över till varför jag startade YouTube. Jo, jag tycker om väldigt mycket att filma och så, och jag har hela mitt liv typ velat skapat en YouTube-kanal. Men det var så här att min mamma bara och pappa bara, nej, du får inte liksom, du, nej, du får bara inte. Och jag var så här, jag var så här skitsur. Men en dag när jag ville starta blogg, mamma funderade ett tag och sen bara, du får starta allting. Och jag tänkte att varför passar det inte bättre att göra allting på samma dag? Skolan och samma dag liksom. Det var ju, hade ju varit jättekul tyckte jag. Och jag har varit så himla nervös. Alltså det är så att när jag är inte van att vara nervös. Inte för att jag ska låta skrytsam här nu. Men jag är inte det. Utan oftast om jag gör typ. Om jag ska, för jag står ofta på scen och sjunger och sådär. Genom skolan och annat. Och då brukar jag aldrig vara nervös. Så när jag väl är nervös, då blir det typ, då blir det inte nervositet, utan det blir till slut att jag får så här, beslutsångest, heter det så. När man får ångest så att man inte vet vad man ska göra. Man vet inte vad man vill göra. Så här, och så får jag säga, jag vill inte dit och så här, jag vill inte göra det. Men när jag gör det så går det oftast bra. Så att
jag har varit så himla nervös. Alltså när jag vaknar var jag nervös. Jag bara, ska jag verkligen göra det här? Ska jag det? Förlåt om jag kollar viewfinder hela tiden. Men jag tycker om att titta där. Men jag har varit så här, jag bara, ska jag verkligen göra det? Ska jag verkligen göra det? Eller ska jag bara, nej jag gör det inte. Men här sitter jag nu. Och gör det. Och jag... Gud vad är det där? Och jag är jätteglad för att jag faktiskt gör det. För att det här är vad jag vill. Jag har ofta så här, innan jag fick starta YouTube-kanal, gjort videos på min dator. För kul skull bara. Och inte lagt ut någonting som att jag inte har fått lagt ut någonting. Så att det var liksom... Det var så jag tänkte nu också. Liksom att ja, men då har jag bara gjort för kul. Och det är därför jag startar YouTube-kanal. Jag vill ju bara göra videos för kul. Och för att jag vill. Det är inte för någon annan skulle jag göra. Jag är inte så här bara... den här personen vill att jag startar YouTube-kanal och då måste jag göra det, utan vill jag starta YouTube-kanal då startar jag YouTube-kanal. Och jag har informerat, om någon av er följer min blogg, så informerade jag om där att jag skulle starta YouTube-kanal, så jag fick ju lite press också. Men ibland kan det vara bra med press, för att det kan vara det som övertalar en, för att man vill. Jag vill ju liksom, men ändå så var jag så här inte helt övertygad. Och så här, ska jag verkligen göra det här? Är det det här jag vill liksom? Fast jag vet ju att det är det här jag vill. Men ändå blev jag så himla osäker på om jag verkligen skulle göra det eller inte. Och den här YouTube-kanalen kommer då att handla om smink till största del. Det kommer vara så här beauty. Beauty i allmänhet liksom. Det kommer inte bara vara smink. Till exempel nästa veckas video. Jag vill inte spoila för mycket. Men det kommer handla om hår. Så inte vad. Men det är en liten ledtråd. Jag tänkte så att varje video så kommer jag ge en ledtråd till nästa veckas video. Och ja. Som sagt, det ska vara så här skönhet, smink, beauty liksom i allmänhet. Därför att det är det jag tycker om. Jag tycker om enbart såna videos. Alltså, det är typ det enda jag tittar på. Jag tycker inte om så här, jag tycker om så här vloggar och sådär. Men jag tycker att vloggar är överallt och sådär. Och att det inte finns riktigt några bra svenska beautykanaler som enbart håller på med beauty. Så att det är det jag tänkte försöka kolla på mig enbart av beauty på den här YouTube-kanalen. Men jag är ju inte proffs. Det kan jag ju absolut inte påstå. Utan jag är bara... Ja, det kanske kan lista ut hur gammal jag är när jag går i sjuan. Men alltså, jag är bara en simpel liten tjej som gillar smink. Men om vi ska lämna YouTube-ämnet och prata om någonting annat. Och det är då något som jag tänkte ta upp. Det är just skola. De flesta av er har säkert börjat skola och tycker att jag är hur sen som helst med en sån här video och tycker att det skulle ta tidigare. Men jag börjar skolan idag. Och det är så här att jag älskar. Jag tycker om skolan väldigt mycket. Jag tycker det är kul att gå i skolan. För alltså jag är så här, går inte jag i skolan, då gör jag ingenting om dagarna. Då sitter jag framför tvn och gör absolut ingenting. Och det är sant. Jag gör det. Så mina föräldrar bara liksom, gå ut och gör något och jobba. Nej, jag vill inte. Jag är väldigt, väldigt lat så. Men när jag går i skolan, då rör jag på mig så där. Så jag har någonting att göra, annars går bara dagarna. Och utan att få någonting gjort. Så jag har längtat hur länge som helst efter första dagen i skolan. Men jag är så himla nervös för att det kommer en massa nya. Det kommer en helt ny klass. Det kommer typ 8 stycken, något sånt, i min klass. Fler då. Och det gör mig så här jättenervös. Gud, jag vet inte ens vad jag letar efter nästan. Och det gör mig så här jättenervös över att liksom, jag vet inte vilka som kommer. Och liksom, en del känner jag ju sen tidigare som kommer, men det är liksom, det kommer inte ens i min klass de personerna, utan
Och ja. Så jag får se idag om jag... Gud, det var inte jättefina hjärtan. Men vi får se idag om jag klickar med någon. Ni kommer troligtvis att få höra det i nästa veckas video. Jag kanske informerar er om det då. För att det är nästa vecka som jag... vad heter det? Gud vad jag tappar tråden hela tiden. Jo, för att jag kommer spela in... Nästa vecka kommer de videor som jag spelar in imorgon faktiskt. Och därför kommer jag nog informera er om det för att... Kanske är nyfikna. Och nu är jag faktiskt snart klar. Gud, den här videon gick väldigt fort att göra. Jag ska nu ta upp ett litet... Det här är ett litet knep som jag gör för att få läpparna se lite större ut. Inte jättemycket, men de ser en aning större och fylligare ut. Och det, jag har ganska stora och fylliga läppar, naturligt sett. Faktiskt. Men det här är ett väldigt bra knep, tycker jag. Att man tar ett rött läppstift. Jag tar ett sånt här illrött. Och så tar man det längst in. Så här. Ser ni? Ta längst in på läppen. Över och under läppen. Jag försöker prata när jag använder det så. Sen. Nu är vi klara med det röda. Sen tar man ett ljust. Jag tar bara ett sånt här. Ni ser lite så ljust. Nu är det typ så här som man brukar se. Så här fjortisar typ, brukar ha något liknande sånt här i filmer och sådär typ. Och så tar han det längst ut. Så. Och det här är inte... Oj, rött på det. Och du är inte klar nu, utan du tar fingret och duttar ut. Allting. Så, för det här kommer ge en putande effekt. En ombre putande effekt. Och så... Ni ser ju, man får en jättefin naturlig färg. Alltså läpparna ser väldigt matta och naturliga ut. Gud, man får jättemycket på sidan. Som man måste rätta till. Sen tar jag, för att det här har ett läppglans under. Eller ja, i sig. Det var liksom läppglans och läppstift i ett. Och då tar jag läppglanset bara längst ut på det ljusa. Jag tänkte ljusa tidigare. Så. Det här ger en liten... Som att man har lite större läppar. Och om ni bor i närheten... Om ni bor lite grann i så här... Okej, jag kan inte ens beskriva det, för jag vill inte att ni ska veta var jag bor. Men jag har varit med i tidningen en gång. Om ni följer min blogg så vet ni... Eller på min Instagram så vet ni inte jag varit med där. Om ni då har sett mig i tidningen. Så hade jag den här tekniken. Och jag tycker att det här är jättefint. Nu så ska jag fixa till håret. Och det är liksom... Håret är min favoritdel typ. Jag älskar mitt hår. Så här. Så jag blir så här väldigt fokuserad när jag håller på med det. Men jag har redan så här plattat och så här fixat till det lite grann innan jag gjorde den här videon. Så, och så måste jag ta lite hårspray. Hairspray bara. Spruta i. Så. Sen tar jag lite utav Batiste torrschampo. Inte sponsrad eller någonting, så att ni vet. Och jag älskar verkligen deras torrschampo. Jag har testat, för jag behövde torrschampo lite så här fort. För att vi skulle, samma dag som jag gympa skulle vi ha skolfoto. Och då hinner inte håret torka efter gympan. Så att då kunde inte jag tvätta håret. Så skulle vi ha då torrschampo lite fort. Eller lite fort, vi måste ha fått tag i det väldigt snabbt. Då köpte vi Icas. Och det... Tyckte jag personligen inte alls är lika bra som artist. Så ska du köpa torrschampo. Köp det här än en gång. Inte sponsrad, utan jag bara säger det. För jag älskar torrschampo. Jag har det liksom hela tiden, varje dag. Men det var väl
allt, i princip. Jag kom på att jag skulle visa lite mer. Så jag står på mina glasögon. Jag har glasögon. Så tänkte jag visa vad jag har på mig. Om ni hör någonting som låter nu när jag reser mig, så är det min pall som jag sitter på. Jag sitter på en pianopall, så att den låter lite. Jag ska få se. Ser ni bra? Jag vet inte riktigt. Men jag har i alla fall... Vänta, jag måste flytta på min pall. Ah, den är i vägen. Jag har en... vad heter det? Ett linne. Ett Harley Quinn linne. Jag älskar den seriefiguren, så att ni vet. Och det är mitt absolut favoritlinne. Jag har visat det på bloggen en gång. Det är, oj, nu tappar jag. Jag häva ner kameran också, gud. Det är en luva, så här. Så att, ja, med såna här tofsar och så. Och så har jag till en spetskjol. Och så är det linnet då, som även har, vänta, jag kanske ska byta vinkel lite grann. Så filmar jag fel, förlåt. Jag är inte proffs på det här. Här är också ett, så här, diamanter. Så, ser man ut så här. Men det var... Och så vrider jag, fast att jag inte ska vrida, gud. Det här var allt för den här videon. Jag hoppas att ni gillar den, att ni har överseende med att jag faktiskt aldrig har gjort en YouTube-video förut. Och att den kanske är lite slarvigt gjort. Men jag hoppas verkligen att ni gillar den och att ni kommer vilja följa min YouTube-kanal i fortsättningen. Och, gud, alltså jag är inte van att hålla en kamera, därför jag halkar ner så här. Och kom ihåg, var dig själv, var unik, var en diva. Så syns vi i nästa video, nästa vecka på torsdag. Jag vet inte när videon kommer laddas upp, men någon gång under torsdagen. Och den kommer som sagt handla om hår. Så gissa gärna i kommentarerna och ge även förslag på vad ni vill se för något i kommentarerna. Så ses vi nästa vecka. Ha det bra, hejdå!